Välkommen till Nyköpingshem, det är Monica. Ja, hej, mitt namn är Kristoffer Janvall. Samtal med samhället. Jag undrar, Nyköpingshem, är det kommunalt bostadsbolag? Nyköping. Ja, det är det. Ja. Du får jag bara fråga, om jag skulle vilja flytta till Nyköping, hur lång är bostadskön då? Ja, vi säger väl allt från 2 till 6 år. Det beror lite på vilket område man söker sig till och så. Men alltså innan man får någonting så brukar vi säga att det är ju minst ett par år i kön. Det är minst 2 år i kön för att få en hyresrätt. Minst ett par år, för att få någonting överhuvudtaget liksom. Ja. Gäller det bara Nyköpingshem eller gäller det överhuvudtaget i Nyköping? Nej, det är ju vi då. Sen vet inte jag hur andra bostadsföretag har det då riktigt. Nej. Men det finns något kösystem och sådär. Det kan skilja lite. Ja, precis. Men finns det något sätt då att kringgå det här så att säga? Om man... För att det pratar så mycket, och det är därför jag ringer lite grann. Det pratar så mycket om att du vet, migranter, de går före i kön och sådär. Men är det verkligen så? Vem sa du? Att... Ja, migranter, alltså den här flyktingar eller nysvenska. Nej, inte nysvenska, men alltså de som har kommit hit nu, de är immigranter, invandrare. Mm. Flyktingar och så, men, det finns, de går före i kön. Så här, så att, det, nej, alltså vi är ju skyldiga att dela med oss av ett visst antal till ett visst antal flyktingar. Eller, jag är inte hundra på hur det ser ut just i år, men jag vet att vi hade ju för några år sedan var det ju ett visst antal personer som vi var tvungna att ta emot. Ja, just det. Då går de före. Nej, det gör de ju inte egentligen. Utan det är ju samma där, att de får ju köa. Liksom. Alla får ju köa. Vi har ju inga förturer egentligen. Nej, men vi har lite för våra interna då. Om man har... Men det är samma kö, så att de får vänta 2 till 6 år då också. Ja, men så har det varit, om det inte har varit något alldeles, alldeles speciellt. Liksom. Men du säger att ni har varit tvungna att ta emot dem, är det inte det? Det är tvungna är ni väl inte dem? Nej, de ställer sig väl i samma krav, de har, eller? Det gör de ju, men vi kanske inte har samma krav inkomstmässigt och så, om man säger, som vi har på andra. Nej, okej. Nej, jag är inte riktigt rätt person att uttala mig i den där frågan, känner jag. Jag bara vet hur det var för några år sedan. Ja, jag förstår. Jag tror alla kommuner har väl en skyldighet att hjälpa till. Det är väl lite så på den nivån. Ja, det sa jag. Ja, just det. Vem ska man prata med då, tänkte du? Men jättebra. Då kan jag ringa. Ja, det går bra. Tack. Tack. Hej. Välkommen till KBAB. Ja, hej. Mitt namn är Kristoffer Janvall. Samtal med samhället. Jag skulle höra lite grann om hur det var att ställa sig i bostadskö i Karlstad om man vill flytta dit. Ja, vi har ju ett stort bolag här som heter KBAB. Ja, det är det kommunala, eller hur då? Ja, precis. Sen har vi ju andra aktörer såklart. Vi har ju en lista här i, faktiskt mina kollegor som har den här i kontaktcenter som du kan få ta del av om du vill. Ja, tack. Jag var mer intresserad av hur långa köerna är och så, hur lång tid det tar. Jag förstår. KBAB har öppet en bobutiks... telefon där mellan 10 och 12 varje vardag. Ja. Fast det är lite tidigt, men där kan du prata med dem med köer och hur det funkar och ungefär hur lång tid man kan få vänta och så. Ja, okej. Okay. Om du ringer tillbaka klockan 10 gällande KBAB, annars så kan du bli kopplad till mina kollegor som hjälper med den här listan. Ja, du får gärna koppla mig vidare då, så kan jag lyssna lite. Mm. Ja, absolut. Varsågod. Tack. Just nu är det samtal före, men vi tar emot ditt samtal så snart vi kan. Tack för att du väntar. Du har plats 1 i kön. Ja, hej, mitt namn är Kristoffer Janvall, samtal med samhället. Jag tänkte om jag skulle flytta till Karlstad, hur lång tid det tar innan jag kan få en bostad då? Ja, det finns ju inget lätt svar på den frågan förstås då. Nej. Har du pratat med Karlstad kommuns bostadsaktörer? Ja, KBAB. Ja, ja, precis. Jag ringde dem, men de hade inget svar. Det var visst öppet mellan 10 och 12. Men de hänvisade då till kontaktcenter här. Så att, ja, det finns ju ingen som kan svara dig exakt på det. För det är ju vi har ju ett antal bostadsbolag här i stan och det är ju olika system de har. Men vi har ju en sida på Karlstad SE där vi har listat alla bostadsföretag som finns, både stora och små. Har du
Har du sett den? Eller ska den ligger nog ute på nätet. Va? Gör den inte det? Ja, den ligger på webbsidan på Karlstad.se. Så där kan du ta. Och då, var inne och kika. Sätt, förlåt. Ja, men ett sätt är ju att gå igenom den helt enkelt. Så att du får kontakta respektive bolag som du är intresserad av där. Och då kan det ju vara, en del har ju kösystem och då är det ju poäng och kösystem som gäller. Mm. Andra är ju, har ju egna köer så att säga. Och då blir det ju att man får skriva till dem eller göra intresseanmälningar och så. Då kan man ju, kan det gå fortare eller snabbare. Ja. Så där det är olika sätt. Helt men vad enkelt. Skulle du säga medianvärdet, genomsnittet? Är det flera år eller handlar det om månader? Nej, jag kan inte svara på det. Det varierar väldigt så att jag har inga svar på det. Mm. Men du, jag hörde någonting på, eller läste faktiskt, i Sveriges Television hade gjort någonting från förra veckan, så var det en överenskommelse mellan kommunen och ett antal bostadsbolag där man öppnade upp för fler lägenheter. Var det så för systemet eller var det, jag förstod inte riktigt vad det handlar om. Det var inte så att det var just migranter eller folk som hade kommit nya till Sverige som skulle få gå i någon speciell kö, eller vad handlade det om egentligen? Det var bostäder till nyanlända som man Så att det var speciellt då för nyanlända? Ja, det var det. Mm. För den gruppen av människor har väl väldigt svårt att få tag på bostäder jämfört med andra. Så att då vill man stötta den typen av den gruppen av människor här. Ja, så att de får då en specialkö alltså? Eller det är ingen idé att jag ställer mig i den kön på, om jag är nyanländ i Karlstad? Så att säga. Nej, jag tror inte att du räknar till den typen av nyanländ. Nej, så. Jag får ställa mig i vanliga kön. Ja, så blir det. Mm. Ja, men okej. Okay. Jag får kika på det där och så återkomma. Ja, jag rekommenderar. Ja, för de där mindre bolagen, de väljer ju själv vilka hyresrätter de vill ha. Så att de matchar väl utifrån, utifrån typ av bostad och typ av blandning av människor. Och, så att de får det de vill ha i sina bostäder. Så det är kanske chansen snabbare att få. Och så gäller det väl att ligga på och återkomma och till dem och så vidare. Ja, eller också får man flytta utomlands ett år och så komma hem som nyanländ. Då kanske man hamnar i en bättre... Jag tror inte du hamnar i den kategorin ändå. Nej, inte den typen av nyanländ som handlar om. Nej, jag förstår. Jag tror inte att den är... Det är inte den rätta för dig. Nej, okej. Jag får se vad som blir rätt för mig då. Mm. Men du ska tacka i alla fall. Ja, välkommen hit. Tack du. Hej, hej. Ja, hej.